god morgon. Klockan är 6 på morgonen. Jag har lagt in hela vloggen i programmet. Jag håller på att laddas där nu. Det är 4 timmar som ska ner i typ 30 minuter. Så att det ska jag ta bort liksom 90% av allting. Men det är mycket när jag har lagat. Jag har ju bakat och jag har ju bakat bröd och lagat mat mycket. Så att det blir det mycket sånt. Och jag har städat en del. Så det blir det mycket snabbsmålningar. Hallå. Där klockan är alltså 10. Jag måste verkligen ta tag i och duscha. Och vi ska ta och byta lite blöja. Så hon har väl sovit runt 12 timmar ungefär. Hon var vaken lite där vid 7. Så kollar vi på ett YouTube-klipp klart. Så jag, efter att jag hade hängt tvätten. Alltså jag är så trött. Ja men, du var duktig. Så. Så det är väl ungefär det som har hänt. Så då ska vi väl strax äta lite mellis innan det är dags för lunch. Vart tror den lilla boven vägen då? Vet man inte. Alvis, kom! Det sker inte lite. Jag ska gå på promenad sen. Så att... Hej! Sådär. Klockan är nu 5. Vi går ut och gick i typ 1,5 timme. Och nu har jag lagat kycklingben i tomat och currysås. Och vi ska ha ris till det här sen. Så jag ska väl koka det.
God morgon, tänkte jag säga. Det är klockan 11:30. Jag är hungrig men jag orkar inte göra mat som vanligt. Och det blev ingenting över igår. Jag var för hungrig då så jag åt för mycket. Ja, det... Jag kan säga att mitt liv är precis som vanligt. Jag har duschat idag. Jag ska antagligen kamma ut det här trulset och klippa. För det är slitet och det är tunt och det har gått av. Och ja, det är allt den här... Det är inte bra. Så att, nu ska vi kutta bort det. Kanske. Jag vet inte. Den är intressant. Sådär, alltså jag behöver ju också klippa mitt hår egentligen. Det här är ju egentligen bara trasigt. Nu springer jag ut. God morgon. Klockan är typ 5. 04:59. Och jag vaknade vid typ 4. Av att jag inte kände min arm. Så att jag fick lite panik. Så att då vaknade jag till. Och sen så har jag varit uppe. Så att vi bestämde oss, Fredrik vaknade också till lite, så att vi bestämde oss faktiskt för att gå upp och äta frukost och så. Det kändes onödigt att liksom ligga kvar när alla var vakna och Freja behöver sova lite till. Så är det just nu. Och jag har haft, jag vet inte om ni ser, jag syns inte jättebra längre. Jag har haft så här mina skenor på mig natt. Nej, det syns det. Och jag låg i någon position med armen typ så här. Så att det var därför jag inte kände den. Jop. Alva? Alva? Ja, så ska vi få in den här lilla boven. Klockan är 13:50. Vi har varit iväg och oj, gått en promenad och nu så ligger hon och sover. Jag ska ta min vattenflaska och bara ligga och vila en stund. Hon är i någon tillväxtfas nu tror jag, så att hon... eller växtfas. Hon är jättetrött, så hon får bara sova idag. Precis. Hallå. Nu är det kväll här. Mörkt ute. Klockan är 11. Och den här, hon är vaken. Fortfarande. Vi ska vara uppe någon timme till, tänker jag. För att hon... ja. Vi vet inte vad det är. Hon är väldigt, väldigt ledsen här idag. Så att...
Jag har fått vara med henne typ hela dagen. Vi gick upp väldigt, väldigt sent. Sen var på promenad. Sen med Emma. Och då somnade hon igen. Det var nästan direkt efter jag hade gått upp. Sen har jag suttit här. I soffan. Med andningskudden. Och vi har ammat större delen utav eftermiddagen och kvällen. Fredrik hade henne medan jag redigerade helgens vlogg förut. Men det har varit väldigt, väldigt ledsen. Alltså väldigt ledsna miner här idag. Så att det är därför inte jag har kunnat vlogga så mycket. Fredrik gjorde en jättegod pasta till middag. Jag ska äta någonting nu. Jag har lite små slattar kvar att äta. Men nu ska jag titta på Klara, Lovisa och Den. Och sen så titta på lite mer klipp här innan vi går och lägger oss, tror jag. Vad säger du om det? Ska du vara vaken hela natten? Hej, Freja. Ska du vara vaken hela natten? Ja, busen. Så att vi säger hej då för den här vloggen. Hej då! Så ses vi igen i nästa vlogg, eller hur? Imorgon är torsdag, då vet jag inte vad vi ska göra, säg. Så hej då och god natt!